Och där uppe har vi hembiträderna. Är de inte fina? Ja, de är värda en applåd. En helt annan syn för mig får.
det är nämligen så. Jag har jobbat här med Olle Arvidsson då. Det var tre syskon som hade butiken. Ja, det var Olle som hade butiken och sen var det Rune som var sällastrupare då. Det är affärsbiträde idag va. Och sen var en syster, hon skötte koket då va. Och sen var jag springpark här nere då va. Och jag började 49. Och jag var i skolan i Svarta och fick åka hit ner på ättermiddagar och körde ut vårdare. Och då hade vi samlat det för hela dagen va. Så jag körde 9 på kväll och sen åka hem då och läsa växer. Och sen till skolan och så ner dagen efter igen. Så det var ett himla förhållande. Men det var inte det jag skulle prata om. Jag kan ta och börja med vad jag hade här. Det var dasset. Men vi hade inget dass där inne va. Jag vet alla vad det är som skett i sig. Jo, och så bakom här, där hade vi den här skräpförråd då va. Och där var ju det där, ja, skeppshaltarna där och bland. Så när jag skulle gå på toa där, då var det först att titta och hört om det var tomt där nere på vatten. Och sen satte man sig och gjorde sådana behov då va. Och sen här, hela vägen bort här, det var via sju. Som jag säger, jag har ju varit så. Om ni bara har tolk eller något så. Och sen var det cykelhjul. Och så var det ett hjul som där var koks och kol. För det gällde ju själva in i affären då va. Och jag vet inte vilket år de fick igång den där affären. Det var på 40-talet eller något. Och sen blev det ju reparation 54 tror jag. Och då byggde de. Ja, pannkommen kom nog till senare, men då reparerade hela affären där inne då. Och sen där inne nu som Pera bor då, det var möbelaffär. Märta Holmqvist hade möbelaffär där. Och sen i det rummet som fönstret är ute där va. Där satt såna här vackra töser och målade gubba och gömmen och tanta och grejer. Och det var guldkroken, keramik, grundis. Det började här. Och sen flyttade de bort till, där kommer du ihåg. Och sen flyttade de bort till Bäckasrand från sen. Har jag för. Och jag vet speciellt den här Märta Holmqvist. Han skulle säga upp henne då, vet du, för att vi skulle reparera där och flytta in affären dit då. Och hon blev galen gumma, vet du. Att hon flyttade hos honom, men en stor i veckan, vet du. Det var inga svar på den tiden, va. Jo, och sen här. Det var saltboa längst ut då. Och det hade vi då saltsten, så bönderna kom och köpte saltsten och det här stod det och gick goda då. Och sen var det då vanligt fint salt och grovt salt hade vi där. Sen här ute där var det en lager och det var mjöl och socker och allt sånt här som förvarade här ute då. Och sen hade vi andra våningar, det var bara tomkartonger. Så att vi packade upp varvet och slängde upp där då, för det kom ju kunderna. Och det andra då, det andra lödde och släppade varor i. Och det fick vi gå på häntan eller där då. Och så vann vi på den på pakethallen och så trampade vi hem. Men så var det inte när man sprängde på högen, så fick vi åka i vilt med det där. Jag har en episod här, men jo, jag kan ta det först. Det vid soffan ungefär, där var det en pump, och sen när pumpade då. Och sen var det byggt ett litet, ja, för att det var synligt så. Och på den tiden då, när Islandshälla kom, det var ju en viss datum på året då. Och då skulle alla ha Islandshälla, vet du, det där tjocka, fete så. Och då hade vi en gumma där. Så heter fruken Andersson. Hon var väldigt besvärlig här tanta, för hon skulle ha ost. Och då skulle ost baka på 7 sorter. Och min chef, han glasade på vad hon smakade på en
För det hängde bra så här, det är nära kärringen var färdig med. Det var som danarost. Då var hon mätter. Så vet jag. Jo, och sen var det då med det här med fjällar och sådana. Stor, salte fjäll. Ja, jag tog smöpappen, gick ut hämten och visade mig. En sån fjäll sa hon, som var ju så. Det sa jag, fjällar, den får du gå ut och buta. Och jag gick ut. Och jag tänkte, jag ska jäklas med kärringen här. Jag tog och tröka upp innan för alltihopa, upp i ryggen, du vet, hon blev bred som sjutton. Och sen gick jag in och visade, fan tänker, sen sa Sella bara så. Den var bred och fin. Jo då. Sen hade vi, Arvidssons kaffebrand inne var populär i hela jorden. Va? Och det räckte ju inte hela veckan till Håkon kom igen. Och, utan då säger Olle så här. Det var luxus att ge våld och blanda ihop det ena rödar. Och så körde vi den. Det var bara den stora arbetsblandningen på påsen. Så kvittade du vad det var för blandning. Så kunde du köpa lika en härskvittad älskrum. Sa du vilket år du började jobba här? Ja, 49. Ja. Och du jobbade här till? Till 55. Sen gjorde jag lumpen. Ja. Jo, jag kan ta också en episod. Den fick ju alltid dricks när den körde, det var 5-öring eller 10-öring då på den tiden. Och då var det så att jag åkte hem till en dam här, hade familjen. Och han var den högst betalde i jorden, vet jag. Och jag plockade upp varorna där. Och då säger du att ja, jag har inte mindre än en 5-öring. Den kan jag växla så jag såg 4-öring tillbaka. Och jag hade aldrig sett någon bli så snopig. Jag trodde inte att jag hade. Men det var ju så på den tiden. Det var 5-öring och 10-öring bara som gällde. Om vi går för att äta lite, då kan vi ta det röda huset där, va? Där var den skomakarkalle, eller han hade skomakarit där inne, va? Och där var jag inne rätt ofta när jag hade något tillfälle. Va? Det luktar så gött inne på skomakarit, stämmer inte det? Och då säger kom det där, nu är jag så på riktiga skor, sa han. Åh, herregud, så. Det är jättevarmt, det sa han. 53 år. Det var ju som skidor, du vet. Hela. Och han, det gick ju åt med, vad heter det? Förläs som förtäckar det då, va? Jo, och sen uppe på, det var en som hette Edvin. Han jobbade på fjällfabriken här i Joa. Och han var ju ensamstående och lite glad i sprit för det, va. Och han, det fanns inga duschar på den tiden, va. Så det enda jag såg när han kom, han var så svart, det var viten i ögat. Så såg han att nu var han hemma. Ja, och sen var det då undervåningen där, där bodde en som hette Asta Mandin. Och hon var skobiträde när Gustavsson, nej Skolarsson var det, va. Var inte det? Ja. Och sen var hennes bror, han var chef på Systembolaget här i år. Är det någon som har handlat här? Jajamän. Ja. Man kunde gå in efter stängningsdags. Ja. Och så ja. Finare och fulare folk om man så säger. Precis. Mm. Vad var det då? Hur gick det till? Jo, det gick till att det var inte ordning på att det kom någon in som inte var så högt bemedlad då, va? Så fick inte den gå först utan då kom de med precis. Bockle. Det inträffade en gång här inne. Han hade på att expedera en dag med Olle. Och så kommer det en annan lite finare dag. Och de springer in på kontoret med en gång och säger Olle. Du fortsätter här, du fortsätter. Och jag gick in och sa det, jag sa fortsätter. Jag har ju handlat ut Olle, sa. Ja, men jag fortsätter. Jag har det, jag såg var det kom för den kärring, sa han. Du kan ställa in det där var han satt fram. Och jag sa, aldrig sätta mig foten med. Ändå mina pengar värda lika nu som hennes. Så var det ju fag, du vet att det. Och jag vet inte, se allt den hade lutfisken. Det var spilånga, det var den där långa fisken. Och det var gråsäg. Och gråsäg, det köpte vi vanliga arbetare då. Men det där spilången, det var ju små lite mer pengar, vet du. Det satt i benen och allting, va. Så det blev klasskillnad där också då, va? Så att det... Ja, jag vet inte, jag har nog inte mer att förtälja. Mina damer och herrar, vi har fått träffa en riktig bodknodd. Tack.
mina första 16 år är här, så jag kommer ihåg Ingvar och hela den här atmosfären har berättat om. Jag ska försöka att få er komma i stämning. Det är alltså augusti. Det är solvarmt. Hela dagen har solen stått på ute på Arvidssons speceriaffär. Och att sitta på den trappan här utanför på kvällarna och som liten uppleva följande. På solvarm trappa jag satt och såg tornsvalan med sina ungar leka tafatt. Jag drömde drömmar, jag förnam känslor som jag aldrig hade haft. Jag var som besatt där på Arvidssons trapp.